60, en choklad kaka väger 100 gram och består av 8 lika stora rutor. Kakaohalten är 70%. Skriv en formel som ger den mängd kakao i gram som du får om du äter x rutor av kakan. Den som ni måste veta först, hur mycket halten per rutor. Hur mycket kakaohalten per rutor. Så vi kan börja med så här. Jag har 100 gram. Och jag har 8 rutor. Så får jag. Hur mycket väger per ruta? Och det har jag 12,5. Och vi antar att varje ruta finns 70% kakao i den. Så får vi 8,75. Som ni ser nu har vi i gram är lika med hur mycket kakaohalten varje ruta. Så om du äter x rutor. Så om du äter 2 rutor så får du den där mycket gram. Hur mycket gram får du? Så om du äter bara en ruta så får du 8,75 gram kakao. Äter du 2, då blir det 17,5 gram. Så, och fortsätter man sådär.